Första matchen för säsongen här. Några grejer vi ska ta med oss in i den här matchen som är viktiga här när vi börjar spela nu. Och det är de här tre sakerna vi har tränat på de här första veckorna här. Så pressspelet här nu. Tydlig etta. Var noggrann i pressspelet med tydlig etta. Tvåan, trean läser av. Har vi möjligheten pucken stötta, då kliver vi på. Då kliver vi på i forechecken. Så vi är noggranna där och vi är aktiva i pressspelet. Så vi tar med oss det. Det är liksom hela matchen här nu. Bygger vidare på det. Egen zon, samma sak där. Tydlig etta. Tvåan hjälper till. Ligger nära så ettan verkligen kan gå ut aggressivt och få stopp i spelet. Tvåan läser av. Och resten läser också av. Vi är aktiva i deras roller. Spelvändningarna. Börja med det enkla här nu. Snabbt ner till puck. Vi vänder spelet direkt. Första tanken framåt. Spelbarhet. Krångla inte till det i spelvändningarna i början. Vi gör det enkla från början. Se till att liksom spelvända och kom framåt hela tiden. Och kanske det viktigaste idag så vi får med oss det. Tracking and backchecking. Vi äger mitten av banan. Så fort vi tappar pucken så trackar vi pucken. Vi jobbar inifrån och ut hela tiden som vi har pratat om. Så de sakerna kommer vi fokusera på i den här matchen. Så vi verkligen bygger vidare. Så kedjorna, prata med varandra. Backparen pratar med varandra. Och sen är det här igen som jag var inne på i morse. Rätt tillstånd här. Se till att sätta dig själva i rätt tillstånd. Så vi verkligen gör en bra match. Så vi inte kastar bort den här matchen. Så tävlingen, intensiteten, attityden i den här matchen. Vi ska fan vinna den här. Varje match vi ställer upp ska vi vinna. Till vilket pris som helst. Okej, okay. Kör vi då, gubbs.